الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي ويسر علي التكلم باللغة السويدية يا الله، وافتح علي لأنني بحاجة إليها في هذه البلاد. آمين يا رب العالمين. نتابع معكم Skall vi gå i land här? Frågade drömmens gosse. Nej, sade Lasseliten. Jag är så rädd att buffeloxarna stångar oss och att den stora ormen äter upp oss. Låt oss resa till en annan världsdel. Ja, sa drömmen med vita tröjan. Vi har blott ett litet stycke till Polynesien. Och så var de där. Här var ännu varmare. Här växte de finaste kryddor. Pepparbusken, kanelträdet, ingefäran, saffran, kaffebusken och tebusken. Bruna människor med långa öron och tjocka läppar målade i ansikte. Bruna människor med långa öron och tjocka läppar målade i ansiktet jagade en gul fläckig tiger mellan de höga bamburören på stranden. Och tigern vände sig om och slog sina klor i en av det bruna folket. Då tog alla till flykten. Skall vi gå i land här? Frågade drömmens gosse. Nej, sade Lasseliten. Ser du inte tigern där borta vid pepparbusken? Låt oss resa till en annan världsdel. Det kan vi göra, sade drömmens gosse med de blå ögonen. Vi har inte långt till Afrika. Och som han sagt var de där. De ankrade vid mynningen av en stor flod. Och dess stränder var så gröna som grönaste sammet. Ett stycke från floden utbredde sig en omätlig sandöken. Luften var gul, solen brände så het, som om den skulle bränna jorden till aska, och människorna var svarta som svartaste bläck. De red genom öknen på höga kameler, lejonen röt av törst, och de stora krokodilerna gapade ur floden med sina grå ödliga huvuden och sina vassa vita tänder. Skall vi gå i land här? Frågade drömmens gosse. Nej, sade Lasseliten. Solen bränner oss. Lejonen och krokodilerna gör oss illa. Låt oss resa till en annan världsdel. Vi kan ju segla tillbaka till Europa, sade drömmens gosse med det ljusa håret. Och med detsamma var de där. De kom till en strand. Det var allt så svalt och bekant och väldigt. Där stod den höga björken med sina hängande löv. I dess topp satt den gamla kråkan och vid dess fot kröp trädgårdsmästarens svarta katt. Inte långt därifrån var en gård som Lasseliten sett förr. Vid gården var en trädgård och i trädgården växte ett ärtland med långa ärtskidor. Där fick den gamle trädgårdsmästaren med sina gröna mössa och undrade om gurkorna var mogna. Där ställde Filax vid trappan. Och när han såg Lasseliten viftade han på svansen. Där mjölkade gamla Stina kona vid ladogården. Där gick en mycket bekant fru i sin rutiga yllesjal för att se hur väverna blektes på grön gräset. Där gick också en mycket bekant herre i gul sommarrock med en lång pipa i munnen för att se hur skörde folket skar rågen på åken. Där sprang en gosse och en flicka på stranden och ropade: liten Lasse, kom hem och ät smörgås! Skall vi gå i land här? Frågade drömmens gosse och plirade så skälmst med de blå ögonen.
Kom med, då ska jag be mamma ge dig en smörgås och ett glas mjölk, sade Lasse lite. Vänta lite, sade drömmingsgosse. Och nu såg Lasse lite hur köksdörren stod öppen. Och därifrån hördes ett sakta behagligt fräsande. Som när man slår den gula vispdegen i en het blätt panna. Kanske vi nu ska resa tillbaka till Polynesien, viskade drömmens glada gosse. Nej, nu gräddar de plättar i Europa, sade Lasse liten och ville springa i land. Men han kunde inte. Drömmens gosse hade bundit honom med band av blommor så att han inte kunde röra sig. Och nu kom alla de små drömmarna omkring honom. Tusen och åter tusen små barn. Och tog i ring kring honom och sjöng en liten visa. Världen är så stor, Lasse, Lasse, liten. Större än du någonsin tror, Lasse, Lasse, liten. Där är hett och där är kallt, Lasse, Lasse, liten. Men Gud råder överallt, Lasse, Lasse, liten. Många människor lever där, Lasse, Lasse, liten. Lycklig den som Gud har kär, Lasse, Lasse, liten. Lycklig den som Gud har kär, Lasse, Lasse, liten. När Guds ängel med dig går, Lasse, Lasse, liten. Ingen orm dig bita får, Lasse, Lasse, liten. Säg vad trivs du nu mest, Lasse, Lasse, liten. Borta bra men hemma bäst, Lasse, Lasse, liten. Säg vad trivs du nu mest, Lasse, Lasse, liten. Borta bra men hemma bäst, Lasse, Lasse, liten. När drömmarna sjungit sin visa hoppade alla bort och nu kom Matti bar åter ner Lasse i båten. Länge låg han aldrig stilla och hörde ännu hur plätt pannan freste där hemma i spisen. Fresandet blev allt tydligare. Lasse liten hörde det helt nere bredvid sig och så vaknade han och slog upp sina ögon. Då låg han i båten där han hade somnat. Vinden hade vänt sig och båten hade med den ena vinden drivit ut med den andra vinden tillbaka till stranden igen medan Lasse liten sov. Men det som Lasse ansett för plättpannans fräsande, det var vågornas sakta sorl när de slog mot stenarna vid stranden. Lasse liten gnuggade sömnen ur ögonen och såg sig omkring. Allt var som förr, kråkan i björken, katten på gräset och ärtskidsflottan vid stranden. Somliga av skeppen hade förlist och somliga hade drivit tillbaka till stranden. Herkules hade kommit tillbaka från Asien med sin last. Loppan hade kommit från Polynesien och alla världsdelarna var precis där de varit förut. Lasse liten visste inte riktigt vad han skulle tro. Han hade så ofta varit i Fjäderholmernas grotta. Och ändå visste han inte hur drömmarna skämtar. Men Lasse liten bråkade inte sitt huvud med sådant. Han samlade ihop sina fartyg och marscherade upp för stranden tillbaka till gården. Då kom bror och syster emot honom och ropade på långt håll. Vad har du varit så länge, Lasse? Kom hem, får du smörgås? Men köksdörren stod öppen och därifrån hördes ett besynnerligt fräsande. Trädgårdmästaren stod nere i grinden och vattnade dill och persilja, morötter och palsternackor. Nå, sade han, vad har Lasse liten varit så länge? Lasse liten knyckte på nacken, såg stel ut och svarade. Jag har seglat kring världen i en ärtskidsbåt. Åhå, sade trädgårdsmästaren. Och hon hette inte helikäje. Och tote, tote, chalse till hattote, en kanet hudlue, walla man kote, lallukum, bittote och gib, 50 adab,
أضيب رمان وبعدين شو ساوي فيه هون؟ عنين لا ما بساوي فيهم شيء. يلا مع السلامة حبيباتي.